Vad är vi på för plats nu? Ja, nu är vi... Det kan ju vara en av de vackraste platserna i Sverige. Moroten här eller... Nu slänger vi ut frågan då. Det gör vi. Det är perfekt. Moroten. Morot. Vart specialbyggda sålt flät som vi köpte... Vad heter? Det är så att jag har börjat producera lite stickers. Hej allesammans, som ni ser håller jag på att rostlaga min farsas bagge här lite. Men det är inte så himla roligt att titta på, så jag tänker att ni ska få åka till Valskogens sväng. Och då tänker ni kanske, vad ska vi göra där den här tiden på året? Och det undrar jag också. Nej, det gör jag inte riktigt. Vi ska i alla fall hälsa på Robin. Robin är arrangören, en av arrangörerna till Rods & Customs i Valskog. Och jag tänker vi ska kika lite på vad han gör i sin verkstad. För han har betydligt häftigare grejer på sin to-do-list. Så vi kikar in där under tiden jag jobbar vidare här. Med detta får jag välkomna er till ett nytt härligt avsnitt. Mitt namn är Filip Aronsson och idag ska ni få följa med mig och min flickvän Josefin till Valskog. Glöm inte att likea, kommentera och subscriba kanalen. Då var vi ute på lite utflykt igen och vi ska faktiskt till inte, säger man inte mindre än stans, så säger man inte att man säger liksom. Vi ska ingen mindre stans. Ja, skitsam. Vi är på väg till Valskog. Och Valskog har ni varit med tidigare. Det är så att vi har besökt Valskog på Rods and Customs Show heter det va? Eller tvärtom? Custom and Rod Show. Ja, det är ju någonting som Robin ligger bakom. Robin, vad heter han efter? Haldin heter han. Robin Haldin. Ja. Det är inte så lätt att hålla koll på allas efternamn. Men Robin ska hälsa på idag. Vi ska checka lite mat med han. Var har vi ingen aning om, för vi har bara varit i Valskog en gång. Men Valskog, det är ett. Det kan ju vara en av de vackraste platserna i Sverige. Jag med hela ungefär 600 personer i befolkningen. Så har nog Robin plats nummer 567 eller någonting. Det är säkert jättetrevligt att bo där. En sak är säker, att de håller i ett av Sveriges trevligaste motorevenemang. Som var nytt för förra år. Precis. Ja. Och det kommer förmodligen äga rum över nästa säsong. Ser det ut som. Ja, det är redan spikat tror jag. Det låter som det är det och jag tycker att Robin får väl avslöja något litet i alla fall. Sen har vi inte för avsikt att filma idag för vi är där för att träffa hans och våra kompis. Vi ska gå ut och käka och titta lite på hans projekt och så, men vi springfilmar lite. Vad är det annan dagen idag? Ja, annan dagen. Vi har inte släppt vlogg på väldigt länge för min dator är... Ja, men Filip brukar ju beställa en med, vad var det? Fransk layout. Ja, så det är bra. Knapparna satt i helt fel ord. Men nu väntar jag på en från England istället. Så det blir nog bra, men YouTube-vloggen är lite försenade. Men det spelar ingen roll. Man ska vlogga för det är kul, man ska vlogga när man vill och när man känner för det. Annars ska man inte skita i det. För om man inte gör det för man vill så har vi inte en bra slutprodukt, eller hur? Exakt, så är det. Så är det. Det ska vara för egen vinning. Så är det. Och jag tycker det är ganska skönt i alla fall att komma ut lite idag efter att det är jul. Ja. Ut på lite utflykt. Exakt. Och så, vi har bra väder med oss. Det kan man verkligen säga. Vi ja. Ser det här vackra, soliga ljuset och värmen med oss. Skillnad mot när Filip åkte upp i fredags. Ja, det var 10 cm snö på motorvägen typ. Jag kan ju för mig är det så här riktigt okända trakter, men framför oss åker en Volvo, vad är den, 140?
eller 164 något, jag vet inte. 142 kanske. Ja, något sånt. Och vi känner igen den här bilen, för det är ju en Pinupa som har den som. Ja, vi är nästan 100 säkra på att det är, vad sa vi, Kitty Cupcake. Ja, det måste är vara det. Är det du eller? Är det du eller? Får kommentera. Världen är sjukt liten i så fall. Det ser ut som det är en dam som kör den faktiskt. Ja. Den måste ju vara. Det måste det vara. Ja. Vi har sett, nu kommer vi på sidan av. Känn er iakttagen. Vad är vi på för plats nu? Ja, nu är vi i Valskog. Ja, just det. Men det är inte lika roligt idag, tror jag. Ni höll ju ett evenemang här, va? Ja, jag för mig det. Och vad hade vi här? Vad stod här? Här hade vi lite epatraktorer. Det var det. Och Mats och... Ja, just det. Och här bakom var det ju också fullt med bilar. Precis. Hela skolgården var full. Det var smockfullt bara. Just missing what you want. My brother's going down the drain. My sister's living the dream. Men ni har satsat lite hårdare till nästa säsong. Ja, det vill jag nog kunna påstå. Det blir lite bredare område och lite mer struktur, för nu vet vi ju lite vad man kan vänta sig för. Det visste vi inte förra gången. Nej, just det. Men är det på gång? Ja, var är vi nu då? Nu är vi på huvudområdet. Ja, just det. Och vad hade vi här i somras? Hade vi sprängfyllt med customs och roddar och trevligt liveband och mycket roligt folk. Ja, just det. Så var det. Vad hade vi här vid? Vi ser här. Här hade vi en scen. En jäkligt ballastbil med flammor på. Men jag vill hoppas på att vi kommer få låna en riktig scen till nästa år. Vi håller tummarna för det, för de hade steppat upp gamet och köpt in den till kommunen. Precis, så det är bara att hoppas att vi får låna den. Ja, just det. Så ja, det är planen i alla fall. Så det, vi skulle vilja utveckla maten lite och ha lite valmöjlighet. Vad har ni för valmöjligheter här uppe i trakterna då? Det finns ju mycket trevliga vagnar som åker runt liksom. Så det är bara att börja prata med dem och kolla om vi kan komma på en bra koncept. Jag har ett önskemål. Det finns något mot Västerås-trakten som kallar sig för Mr. Mango, tror jag. Ja. De tycker jag du ska fråga. Ja. De har fräsch mat. Ja. Nu slänger vi ut frågan då. Det gör vi. Så är det. Man, vill ni komma hit? Det är perfekt. Maten är ju A och O på ett sånt här ställe, kan jag verkligen tycka. Så det har ju hela kvaliteten på hela upplevelsen. Ja, just det. Men miljön vi ser runt här i alla fall. Ja, det är nog vitt som har hamnat över den. Men verkligen. Förhoppningsvis är väl det borta. Verkligen. Där var infarten. Precis. Där kom man in och sen hade vi ju, man säger det som var problemet, det var att vi var inte beredda på att det skulle komma så mycket. Och vi hade ju inte så mycket erfarenhet, så att vi började med att ha tanken att ha custombilarna i mitten så här. Och sen ha roddarna runt omkring, men sen när det fyllde på, då var det liksom bara... Det spårade ur fullständigt. Nästa år så är tanken att ha mycket mer struktur, och jag har hört en liten fågelviska att förhoppningsvis kommer lite Sekos snubbar och hjälper till. Det låter fantastiskt. Och killar, så att det, de vet ju hur det ska vara. Och nu, men jag tyckte att alla volontärer skötte det så jäkla snyggt ändå. Så verkligen, ni löste det fantastiskt bra. Så att, och miljön här, ja. Helt fantastisk. Man trodde inte att man skulle komma till en liten fotbollsplan. Men det här blev ju, som du sa, en scen där, ja, i pulkabacken. Där folk bara satt och lyssnade, ja, på musik och de tittade upp här på... Ja, och det, liksom, det var ingen som inte fått något klagomål i princip alls, skulle jag säga. Så att... Och nej, det har varit toppen alltihopa. Det låter lite som att du är liksom medryttare på kanske Valskogs enda evenemang som faktiskt drar hit lite folk. Ja, eller? Det finns ju ett till, och det är ju Valskodagen. Är en god vän till mig, Robert Persson, som har, han och hans farsa, det heter Perssons delikatesshandel. Har ni varit på marknaden där, har ni säkert sett någonting där. Så de har lite happening? Ja, då har de i april, tror jag. Då fyller de. De kommer stänga av, om man säger, gatan en bit bort. Vi kan filma där sen. Och där har de marknad. Just hela Valskog. Så det är faktiskt väldigt uppskattat det också. Men nu ska det här med ditt custom
evenemang ska bli det nya dragplåstret för staden. Ja. Det är så. Det är redan det. Ett bra komplement. Och förhoppningsvis då så kommunerna börjar lita lite mer på dig nu. Ja, precis. Ni hade fått tillstånd att... Ja, det börjar låta som att de gillar planerna vi har. Och ni fick lite mer stöd ute vid vägen. Ja, så att det kommer nog bli toppen till nästa år. Det är skönt att kunna ha lite bredare område att få använda. För att ställa ut volontärer och ha ordning så att man följer hela trafikströmmen. Allt flyter på. Vad sa du, sunkaste haket? Men det var braskaminer så det kanske inte är ett hak, eller? Var ska vi, Robin? Ska vi ta Köping? Köping? Ja, det känns tryggast. Vi tar med Köping. By the way, så var det Sia. Det var det? Det var Kit Cupcake. Det är fan sjukt vad världen är lite. Vi hamnar bakom en Volvo. Vi vet inte exakt vilken år... Eller vilken... Var jag tror det en 140... 70... Är det? Ja. Jag tror det var en 164. Nej. Och jag sa 145. 264 tänkte jag. Finns vet det? Du vem Sia är, eller? Ja, hon var hos mig för några veckor sedan. Vi ska, ska ju göra en hemsida så vi ska göra... Ja! Kul, vi hamnar bakom henne. Vi bara, det måste vara hon. Det visade sig vara det. Armball. Och efter en matbit i Köping bär det ta till garaget. Så, nu är vi i Robins garage. Så jag tänkte att vi ska kika lite på vad han har här inne. Det blir inte länge. Jag tänker att vi kommer få göra ett återbesök sen. Men vi slår en kik. Vad är det du har här, Robin? Skeva 37, va? Som har fått lite modernare detaljer kan man säga. Jag har tagit en framvagnsbalk från en Corvette C4 som jag har kapat upp på mitten och kortat ner 12,5 cm för att få plats. Den svetsande ramen. Lite Ritec-dämpare, eller Belliel-dämpare kan man säga. Som, det är bra om man kan höja ibland. Det är ganska smalt här emellan. Jag får till alla vinklar. Det är inte många, de flesta småbilarna, de har styrväxeln sitter, vad fan blir det? Ja, den sitter bakom själva leden om man säger. Det är en klassiker. Och då var det ju spännande att hitta den. Så den här styrväxeln är från en högerstyrd Fiat Fiorino postbil som jag väntar upp och ner då. Ja just det. Funkar det att vända dem upp och ner? Ja. I och med att den svänger och den sitter bakom själva spindeln på dem. Och då när man vänder den sitter framför då blir det så att det stämmer. Och sen just nu det här är bara en liten morot. Moroten här då, det är bara en 350 som vi har måttat in lite med så att kommer det komma. Så du har lånat motorn? Ja. Okej. Okay. Och skriv istället då, vet du den? Jag har nere i källaren här köpt en 350 med lite potentare toppar och kam och lite ordninggjorda grejer som bara för att få bygga ihop. Okej, vad är det för förgasare då på dem? Ja, det är på den, men jag kommer i ordning tank och alltihopa för att kunna sätta in modernare ifall man tröttnar då. Ja, just. Men till en början så vill jag åka lite gammalt. Jag tror vi att det här är klart, då kommer det stå i Valskog. Rod and Custom Show. Till nästa år blir det lite knapert och han är helt färdig. Men mål är väl att han är färdig till, runt påsken där 2025. Man ser. Sen det är lite, om man säger det brutala så det är väl... Så låg han blir ihop med bakfälgen. Eller så kommer jag bredda en ganska skaplig bit. Det här är ju bara provisoriskt för att se lite. Men det blir 18x10 då, bak. Ja, så det vart, ända sedan jag köpte bilen så fick man lite av en vision i huvudet hur man ville ha det och tycker det är ganska ballt när man tar en gammal design och gör en lite modern, lite större och sådär. Så det vart specialbyggda sold flats som jag köpte, var Martin Boye på Däckimporten som hjälpte mig med det då. Så det vart specialgjorda både fram och bak för att färgen och det ska bli rätt, så att bak är det 18x10. Däck är lite kluven på så håller jag på att kolla runt och ska prova lite och sen fram blir det 17x8,5. Så att just det. Bak blir det ganska fläskigt i alla fall. Svetsar eller är det för det är ingen splittfälgar? Nej precis, de är,
Själva centrumet är gjutet och banorna är ju... För, ja, de är svetsade på baksidan. Men som sagt, det räcker inte till här riktigt. Nej! Det är lite... Original, jag tycker, kommer han på en sån här original så är det nästan så att han... Man vill ju gärna att han ska gå, det ska vara lite... Ja, just det. Han ska vara bredvid, men original då är det nästan så smalnar av bakåt. Det är tvärtom, ja. Precis. Eventuellt så kommer jag på att lägga in en liten vinkel fram för att vi ska... Bli men... harmonera med bak och fram. Ja, precis. Så ja, just det. Det får man se, men det är ju... Jag har ju byggt chassi nu ungefär 2 år så att det... Nu börjar bli roligt om man får börja... Jag har ju gjort, vad säger det? Båda trusklarna är färdiga nu. Sen en bakskärmsbit. Det hade man ju kunnat plana ut det lite och gjort. Men jag ville ändå få till lite original om man säger. Så här ser ju original övre delen truskeln ut. Och så formade jag till en egen. Då gjorde den i 2 delar. Så överdelen är en del och sen... Han breddar ju ner bakåt, så då underdelen är gjord i en annan del. Just det. Och här ser vi att det är lite ombyggd bakvagn. Precis, det är då en pålänk från Jokar som jag köpt. Och sen har jag byggt egna bellyfästen. Just det. Så bak blir det Slam Specialties SS5-er. Och framme, och då är ju Ritec-bälgarna. Det här ramkryss har jag gjort själv också. Vi har fått hjälp av kols- och vattenskärning och skär ut. Jag har gjort en kick-up då, eller ja, C-notch. En C-notch, ja. Kan man väl säga. Så att det är ungefär 1 decimeter har jag fått extra. Blir riktigt klapplågt. Ja, det blir väl ungefär så att det är 1 centimeter i backen när man är längst ner då. Med spark, eller med, i fotsteg och allt. Jag tänkte väl att jag ville ha något lite space att sätta slutstegen i, så då... hade framsidan på den här och sen har jag byggt på med ja, lite hårplåt. Så kommer jag lacka så vart lite som en jukebox då. Och sen får se om jag får plats. Jag tog lite för mycket frihet där vid måtten, men målet är väl att få den att få plats. Sen blir det här stuket med hårplåt och mässing och rostfritt då. Som vi ser i dörrsidan också. Precis. Så att det kan bli fett. Om man har tur. Och det var allt för hos Robin idag för sig. Så jag tänker att vi får komma tillbaka hit sen när du har kommit lite längre. Ja, det tycker jag ni är rätt i. Det ska bli väldigt intressant att se. Det ska det verkligen bli. Oh. Kul att se vad det här slutar i helt enkelt. Och jag tror att det vi ser redan här, du har gjort ett fantastiskt arbete med ramarbetet och det skithäftigt där med styrväxel och hela rubbet här och dörrsidan. Ja, man älskar ju detaljerna. Detaljarbetet. Man ser här att du är ju här för du gör det du älskar och det är jävligt tydligt. Så på återseende. Ja, absolut. Det var skitkul att komma hit. Ja, tack själva. Så åker vi hem och tar tag i min egen skit. Se hur, om hjulet brinner upp. Ja. Och så... Självklart ska ni besöka Valskog Rod and Custom Shop 18 maj. Så för det blir 2024. Snart där. Det är nytt år snart. Ja, 2024. Så konstigt. 2024. Känns tufft. Vi har precis lärt oss säga 2023. Nu blir det 2024. Nej, jag har ingen koll på något. 1924. Och det var allt för denna gången. Jag hoppas att ni har gillat detta avsnittet. Men häng kvar lite till. Jag har en nyhet att berätta. Och sen som ni säkert har märkt så har jag kommit med lite nyheter. Det är så att jag har börjat producera lite stickers. Så för er som vill stötta mig i min produktion... så går det faktiskt köpa stickers nu genom att skicka ett PM till mig på Instagram.
Och då kan man fråga sig, varför ger jag inte bort de här dekalerna till er, till mina vänner? Och det beror på den enkla anledningen att YouTube genererar i princip inga pengar där jag står i dagsläget. Och jag måste ju få det här att vara värt på något sätt. Får jag inte något ekonomiskt utbyte så är det helt omöjligt utanför mitt intresse att liksom höja kvaliteten och standarden på det jag gör. Jag hoppas att ni gillar det jag gör. Jag hoppas att ni vill att jag fortsätter med det jag gör. Jag vill ju såklart kunna köpa bättre mikrofoner, bättre kamera. För jag vet att många av er tycker faktiskt det jag gör redan idag håller ganska hög kvalitet. Men då ska jag tala om för er att det enda jag använder just nu i dagsläget är en mobiltelefon. Tänk då vad vi kan hamna med lite bättre utrustning. Så gör så att ni klickar in på min Instagram, slänger iväg ett PM och så beställer ni helt enkelt stickers. I dagsläget så har vi då svarta dekaler. Men som ni ser så kommer det även andra kulörer. Glöm inte att likea, kommentera och subscriba kanalen.